Hej, hjärtligt välkommen till podcastet Prata till dina bäcksensitrevänner. Och ett ämne som vi pratar om så är nämligen yoga. Och därför vill jag hålla av fram med sin passion. Och vi var sinter långt ner, vi var sinter i dybden av yogan. Och kamonen är av yoga och kristendom. Eller kamonen är av hinduism och kristendom. But no one says a word, it's time we talk about it. Vi tar nämligen först att yoga är faktiskt en hinduistisk huktion och i sig lära folk att samordna törra sal vid törra högst och supreme sal eller röjna samordna törra vilja vid den kosmiska viljan. Och då så är det om att yoga är byggt upp i trudjabashar till den fysiska likamliga vändingarbasharen, sen är det den mentala meditationen eller omsett saladjuphuxanar passion och tredje passion är sedan den munliga mässanen eller verbal chanting. Och det som är som så är att det är så tredje passioner som samma gör yoga till det som yoga är och gör yoga till yoga som bryter från till ganska vanliga idrotter, vimlöje och örontingom. Det är nämligen dessa tredje passioner som knyter det samman till nämligen inte bara att han ligger blir vänliga passion. Och som vi i sin podcast nu så tar jag upp aktuella ämnen som tillkommer vi som tilltalar spännande och vidkommande. Och det var nämligen en ung mamma som kom vid hästen ämnen som yngste skulle ta som ett ämne. Och hon då som ett det här bibelst är det rätt för en tryggvande. Så vi ser att det gör som ett spännande ämne för så lust ett första pastor efter att du lust efter hästen pastorn. Och jag tror att vi är man om det ämne som handlar om lust efter som podcast nummer 8 om yoga. Och det som man säger är så viktigt att minnas det är så att vi är inte bundna lova av sin benchmark nämligen det om vi att vi kristna ofta kan sätta lower kan vi kunna och inte kunna. Det är så att det inte att vi har som podcast någon och heller inte att vi har podcast någon och heller inte att vi med min video att sätta några low upp. Det var jag till skilja Sjön i Kristus har vi fullkommen frälse och vi tar med fri som ber över allt. Och det är det som vi får att ha i. Vi tackar att Jesus ben kom in i våra liv så får vi frälse och vara fri. Men som Paulus säger så är det en tydning med och i sin fridom. Och i sin frälse att vi brukar ta goda till ära. Och Paulus säger att jag har frälse till allt. Men det är inte allt som är till uppbygging. Det är inte allt som är mer till gagn. Och vi håller till oss. Och det är viktigt att hugga om att ja, vi tar frälse. Men vi inte brukar det hållt något till gagn. Vi inte brukar det som vi vilja. Men som Jesus Kristus vill. Och det tog inte två som så en aktuell ämne. Särskilt som tillsitter vi och spyr om och hugga om. Som är vidkommande och i det som yoga. Är det näka som är mer till gagn? Är det näka som är mer till uppbygging? Och så lust att förra bästa så tar sig syns om så likamliga vändningar att ta att stretcha på en ut att bruka rörsler ta är snacka höjlagt eller något ötter så man ser. Men som jag nämnde så är det kanske inte att det är smash för ödel att göra så rörsler själva kanske det som är bundna yoga och är det grundtryck. Tror att som sagt yoga har en upprunna i hinduism och hinduism är avgoda diskan. Och det var det kommer syndemöra in annon nämligen syndemöra döpna för det är som ger att yoga blir så mycket annorlunda än kristendomen. Så den nästa passion som jag också en tar sig sin rum och det är meditation eller saladjuphuxan. Saladjuphuxan eller meditation som vi lärd i yoga är nekv överse än meditationen som Bibeln lärer. Yoga hon lär folk att tömma höjlan för alla tankar. Alltså bägge går och ringar. Det tömma alla tankarna som de mediterar. Eller det är det som de kan meditera. Och det är alltså själva som en kristen är meditera eller saladjuphuxa. Bibeln lär hon att vi skulle alltid meditera och saladjuphuxa om årgods. Bibelna. Och ordet som Bibeln brukar för meditation eller saladjuphuxan är förskårig att grunda ett först. Det vill säga att huxa djupt om ett först. Vi mediterar. Så som kristen så är vi inte att röna tömma och höjla. Nej, vi då som Bibeln säger att fylla och höjla och tankar vi årgods. Och hellre än att tömma sig själva för gån och ringa och tankar som yoga säger att man ska göra. Så är vi som kristen att fylla och tankar vi lyfter gods och årgods. Vi då är fylla och tankar vi Guds stor och god är och Guds nek han älskar oss.
Jeg vil lese noen vers som gå at meditere, som gå at sala til hugsom eller grunda av. Til nemlig Salmer 120 vers 16-18, som hugsan døgner mer dyrer bare god, som tar telja nek samanlagt der. Om jeg vil det talt der, det der fløyre sangkottene, vakne og tjat her inn. Så jeg vil lese Isaias 15-16. Man kvinna glömma bröstabaden så ut som miskunna inte lustfruktsyne. Om så var att jag kunde glömt, glömmer jag inte till. Hik i bor händemunnar, har vi rist till. Murartunner mer alltid för eia. Jeremias 1:30, 3-4. Ur fjärstå hever Herren uppenberat sig för mig. Jag vill avgjort kärleka har vi älskat det. Tog har vi drivit till vi nage. Øyna for en skal du bygge til, og to skal være bygd, to måtjen og skjell. Øyna for en skal du prøve til vid trommen tøynen og føre ut i dansen, vi hinnom glævo. Rombrevet 5:8, men Gud viser kærlega søgn til okkara, vi Kristus døy for okkon med enn vår syndere. Og så Rombrevet 8, som et av min indelsversjon til det viser Guds trygg vid og tar vi det av tro av Kristus, og at det ikke så går vi okkon ur hans hånden. Vi gjør når at det er god til å frelst okkon, så kan vi kvile trygt ut i at vi er ikke frelst atter. Til hans styrke som frelser okkon, til hans styrke som heldrer okkon, tryggån. Og til verst å meditere om, til verst å hugsa, til verst å grunda, til verst å fylle okkara tankar vi. Her stender i vers 31 i Rombrevet 8. Hva skal vi nå si om dette? God vi okkon, hver kan ta over mot okkon? Han som sparte sin egna son, men gav han for okkon ødel. Hvordan skal han kunne annet gjøre okkon alt vi hånden? Hver skal bare glave mot henne utvalgte gods? God han som rettvis skjer. Hver han fordømer? Kristus han som deirer, ja, til ham og i møyrier, som risen opp, som vi høyre hånd gods, og som byr fyr i okkon. Hver skal skilje okkon fra kærlega Kristus er? Trångt, engest, æsøkt, hunger, nækjenløgget, vandelig svør, som skriver for tynne skuld vil vi dripen av den dagen. Vi rokna som skolseier. Nei, vi ødlan hesen morgen sikra vi hånden, og vi elskar jo okkon. Vi viser vi, at hversi deg edla liv, hversi ønglar herredømme, hversi det som nu eller det som koma skal edla makter. Hversi hua hit djupa edla nekane skapter skal få skilt okkon fra kærlega gods og Kristi Jesu herre okkara. Som vi kæva nir i så gøske gods, hvordan god elskar okkon, og grunda til, som vi mediterer disse versene, som vi hugsa om disse versene, og vi fyller okkara tankar vi disse versene, og vi hugsa om hvordan vi beter kun akta han som vi elskar så nek, som elskar okkon så nek, hvordan vi kunne brøyde okkara vanlig og ring og venner og tankeminster. Ta vi mediterer disse tingene, ta vi fyller okkara tankar vi disse tingene, ta for vi rettan hot å vise takksomme. Ta for vi rettan hot at du er bedre å svære god i atter, eller prysa honom, sier vi ofta, eller lovsynge honom, til øysene et attersvær til god, til hans er store kærlighet til okkon. Så det er ikke utan at vi mediterer, at vi fyller okkara tankar, vi som versen, at vi for å lære okkon å svære god i atter, at gjøre noe til tøk som han oppe på det. Og det verste er det sier Jema, hvordan imest yoga er, hvordan imest han meditasjonen som yoga kommer vi er fra de kristne meditasjonene. Det kan slett ikke sammenlignes. Det er overhøver ikke det samme. Vi har helst å høre hjemme til noen kristne. Så det er ikke det samme. Yoga lærer at frieren kommer fra tomrummen av en fullkomlig tømden høtte. Men Jesus, han bjør okkon sannan fri, som kommer til hele anden drikker bostad i okkon til vi kommer trygg. Hele anden er han som fyller okkon vi kærlega gods. Og vi kan lese noen vers, med annet i Johannes 4, vers 26-20. Men talsmæren hele anden som færen skal sende i navnet munnen, skal lære tikkun alt og minna tikkun om alt og jeg har sagt tikkun. Fri lete tikkun etter, fri mun djevi tikkun. Ikke som heimren djevi tikkun, hjertet tikkun øttest ikke og missi ikke møte.
Rombra 5.5 sier, og vevnen gjør ikke til skammer, til kærlage gods uthelter og gjørsen, okkara vi og heilig andan som djeven okkon Og Rombra 14.16 sier, til rujte gods ikke et og drekka, når til rettvise, frier og glede ui heilig andan. Så heilig anden djever okkon fri gods. Til han som djever okkon fri gods, som hvert menneske søker, og som hvert menneske ikke kan finne nækre ærestande, eller gjøre nækre annan menneskelig fri eller kvult. Den sanne frieren som alle mennesker lød etter, han kommer fra gode. Og han tenker bostad i okkon der vi takk nåd Jesu til ta. Vi får enda frien inn i okkara liv, inn i okkara hjärsta. Ta vi takk nåd Jesu. Ta tenker heller andre bostad i okkon. Og jeg husker for meg selv at det er så ofte at man tjøkken gjørenstegen kan føle seg så tømman og liksom høymeren og det daglige stry og stresset kan liksom teka sånn at man fri og kvult fra okkon. Men det tja Kristus, det tja honom at vi finner den frien. Og det er så sikna som tryggvande at kunne seta seg nyer. Jeg husker at jeg vakner i morgenen og kan seta meg nyer vi sang Gastørsten og lese Guds ord. Lese hans ord og fylla meg ved tog som han djever, som er så godt og er så trygt. Han så lyfter til det hei som djever meg sånn fri. Jeg mediterer og han så lyfter. Og jeg husker om det som føler at tid sakner fri. Søk til Jesus, be han kom inn i deres liv. Det er ikke med noen som dykker frelsere. Hvis det er tryggvande og de har lent til å evast, og i frelse gods, evast, og i hva det så kan være om God elsker deg og skriver deg nøkere som versen og nye som jeg har lest for deg og i som podcast noen. Skriv det nye og henge deg på veggen, tatt vi sångerstørsten, tatt vi spekler her som tilstekker og har deg deg og minne deg noe. Fytle deg tanker, vi lyft hun gods, ok? Så de kunne meditere av deg, så de kunne fytle deg tanker vi tar imot. Ikke som jeg kan meditere ved tømme av tanker, men vi fytle av tanker vi det gode. Vi lyft hun gods, vi har seg frie. Som kommer, jeg synes at vi leser Guds ord og kommer kjenne Bibelen bedre. Takk for at du lurte vi og har en podcast om yoga, part 2, om meditasjon eller salerdjuboksan. Og jeg vågner at jeg kan legge deg i årene hjemme og spørre, dette mer til oppbygging? Dette mer til gagen? Eller vi øren åren, dette noe som drever med takter Jesus? Dette noe som fyller med mer ved hans årde og hans rydgjødom, hans frie? Og hvis det sverger noe, så halte vi ta et sverger som ser. Og det er sånn at det er en spørning som vi kan spørre til alle andre øster av livet. Dette mer til oppbygging? Dette mer til gagen? Dette noe som drever oss nærmere Jesus? Som sagt så er jeg alltid avhåret å høre hva tid sier. Det skal være hjertelig velkommen å si. Tycker också när vi märker några tankar eller några fina kommentarer till vi så stort till att läsa och till siktning. Vi sitter spårningar ändra sända där in och vi testar upp i en podcast någon. Minst låt oss nästa vart har vi nämnt att som chanting eller mässan som är 3 personer och i som yoga. För oss nu tar om hur vi börjar yoga och allmän yoga är det något som vi kristen borde låta eller borde inte låta But no one says a word, it's time we talk about it. Så lust jeg til å ta og så spent og vi høres etter torsdagen vi nemlig har en podcast om kommen torsdag fra etter til jolar så ja www.verkberløgje.fo så endelig som video til her med sine her er nekket til å være bare video og blogger og alt så ja, takk for det lust av og vi pratet om vi ses etter neste torsdag